3333 i 33, matte 2b, matte 2b Cvux och 3310 i matte 2c. En rektangel har ett hörn i origo, så gör jag kanske här något direkt. Och mot hörn i punkten AB, där vi, den här kanske, så att ni ser. Så har jag AB där, A och B. Besäm koordinaterna för mittpunkterna på rektang rektangel sidor. Så om den här är en sida, här är 0, 0. och det här måste vara A och 0 och den här måste vara 0 och B. Den som vi ska leta efter är den punkten, den punkten, den punkten som ni kommer att se. Så om vi kallar den här för M1, M2, M3 och M4. Så M1 nu då. Har vi eh, X först, så har vi 0 plus A dividerat med 2 och B plus B dividerat med 2. Då har vi m sub 1 är en halv, A och B helt enkelt. Som ni ser här, det är B som är... och den här har vi också. m sub 3 kan jag se direkt nu. Det måste vara en halv A och noll. Ska vi titta på M2 då. X först. 0. är med 0. det är vi med 2. E. Så B. Adära med 0. Nej, med 0. ja är vi där med 2. Så att M2 har 0 och en halv 2. Och M4 är det samma sak. Vi har bara. A och en halv B. En halv två så jag i M2. En halv B menade jag. Så den här är en halv B. Den här är A och en halv B.